de äckliga bitarna. Det finns äckliga bitar som alltid blir kvar. Bruna som smakar skitar, men som man ändå spar. När morfar går hem, du tänker först, fan vad nice. Men upptäcker sen, kvar i asken ligger detta bajs. Förutom morfars bajs som ligger i asken, finns det även praliner som borde slängts i vasken. De smakar som tolle. Tollar är dåligt som fika. Men det spelar ingen roll. Tänk på barnen i Afrika. Äckliga praliner ger bara sura miner. Men här kommer några förslag på vad du kan göra med din choklad. Du kan kasta den på tjocka, göra fettfläckar på mocka. Supa ner dig på romrussin om du äter några dussin. Ingen kan störa när du har jordgubbskräm i ditt öra. Va? Om du spottar ut den med lime, kan du ha den som slime. Eller släng bara allt i din vask och köp dig en paradisask. Okay.